Välkomna allihopa ska ni vara till den här fantastiska båten som vi har köpt med Golden Best. Det många tycker är svårt med båt, det är att styra. Men det tycker inte jag är svårt. För det, jag vet inte, jag har vuxit upp nära kusten och det, jag har lite marinan i blodet om man säger så. Så här gäller det, det viktigaste egentligen när man styr så här, det är ju liksom, ett och sen fem i ett. Det är det man ska tänka på när man kör båten. Sen så brukar resten sköta sig själv.